Största frambrottet för norra kärr i norra kärr tog är oiva norra i tunneln. Nu är det bara nämnt och lagt affär ur och till klagshusna och norra kärr. Och i hessens samband har vi... Hej! Vad är det? Kockaskulda, klagshuska, sjömanskulda! Kiparaskulda, sjövunderskulda och kockaskulda. Allt har en och stä och i klagshuska, sjömanskulda.